Ja, Jörgen, andra träningsmatchen spelad 1-0 på resultattavlan, men finns det en del positivt att ta med sig ändå, antar jag? Ja, det finns det. Det var en blandad match, ska sägas. Det var, vi hatar förlora för det första. 1-0 spelar ingen roll. Vi vill inte ha några sådana här förluster där vi känner att det var okej, men vi förlorade. Vi hatar förlora, och det var inte bra att vi förlorade. När det sen är sagt då, så finns det ju, som alla matcher i den här årstiden, så finns det en del saker som är bra, som vi kan bygga vidare på. En del saker som är okej, som vi känner att det där är ändå helt godkänt. Och så fanns det en del som vi inte är nöjda med, som vi tycker att vi kan göra mycket, mycket bättre, självklart. Och det var ju lite en mix av alltihopa här. Så att, ja, det finns... Vi känner ändå att vi har tagit kliv i vissa delar här i spelet, så att det är bra. Och nu går brandlarmet här också. Ja, men det här stängdes. Där stängdes stopp. Ja, det var, då kan jag fortsätta. Ja, precis. Bussen ska inte rulla hem till Helsingborg, utan den ska till Båstad efter dusch och mat. Vad kommer hända där? Vi ska vara i Båstad nu i 2 dagar, och man kan säga att det är en konferens, teambildning, gruppdynamiksarbete där vi ska prata om saker. Vi har ju pratat om att vi ska sätta vårt standard och performance, vad som gäller. Eller guidelines för verksamheten. Vi förväntar oss av varandra och hur vi ska uppträda både på och utanför planen i massa olika frågor. Och det ska vi göra, spelarna ska få jobba ganska hårt nu. Det är dels både i storgrupper och i smågrupper, och prata om olika delar i vår verksamhet. Så det är 2 väldigt viktiga dagar. Avslutningsvis, flera spelare som spelade 90 minuter eller strax under det. Vad fick ni för svar på det fysiska? Nej, men det är de som spelar 90 minuter, de står ju bra för det och klarar det på ett bra sätt. Och även några byten som vi bytte, som vi kanske inte hade behövt byta för det fysiska, men vi hade ändå sagt att vi ville låta alla få speltid i den här matchen. Och det var positivt. Tony fick vita av i pausen. Där fick lite känning i baksidan precis när han gjorde målet där, som blev bottom för offside tyvärr. Men det visade inte vara några större grejer. Alla andra som vi bytte var mer av belastningssäkerhet, kan man säga.